fyra spelare till 10 ekipage är på väg mot start. Hundra meter kvar till start. Invändigt ett MT on target. Här kommer med snabbare kliv. 4 Thai Manhattan. 6 The Call Me Sixten. Däremellan även 3 Sakira. 4 Thai Manhattan har tagit hand om ledningen i ryggen. 1 MT on target via 3. 6 The Call Me Sixten. Ur svängen ledande 4 Thai Manhattan har 6 Day Call Me Sixten på utsidan. 500 km tiden 1.12. På gång i spåren 9 Classic Pan 12 DA Spritz. De finns där en bit ut i banan 4 Thai Manhattan. 9 Classic Pan i andra, där i tredje 12 DJ Spritz. Ledande 4 Thai Manhattan nu med 12 DJ Spritz på utsidan i ledarryggen. 9 Classic Pan, 6 Day Call Me Sixten där i andra spår. 1 kilometer tid med 4 Thai Manhattan i ledningen. Kilometertiden 13,4. Tredje på inne nu, 1 MT on target. Tredje ytter för 3 Sakira. Fjärde inner 2, Selma Ladej, invändigt som 5, 7, God Express, fjärde ytter 8, Livi, Polark, längst bak 11, Vasco. Dagens 7, mindre än 900 meter till mål. Bildar par där framme gör 4, Thai Manhattan, 12, DA Spritz, paret bakom 9, Classic Pan, 6, They Call Me Sixten. Längre ner i andra, 3, Sakira. Nu med 600 meter till mål, främst 4 Thai Manhattan, 12 DJ Spritz utvändigt där bakom i andra spår, 6 They Call Me Sixten. Vi är inne i svängen, 4 Thai Manhattan har en uppvaktande 12 DJ Spritz på utsidan, 3 6 They Call Me Sixten. De är här i utgången av svängen, strax vid upploppets början. Må hända ett litet övertag just nu för utvändige 12 DJ Spritz. Här kommer 6 Day Call Me Sixten. 6 Day Call Me Sixten. Innanför finns 12 DJ Spritz. 12 DJ Spritz eller 6 Day Call Me Sixten. Sida vid sida. DJ Spritz!